Så härligt att du är tillbaka nu, Markus. Vad börjar vi med idag? Vi börjar med en rejäl satsning från Moderaterna på polisen. Mm. Och polisen är ju en väldigt tung fråga i det här valet. Här har vi två ridande poliser och en väldigt söt häst, måste jag säga. Hästen heter Pomma. Det var det du pratade om förut, att vi skulle prata om hästar. Ja, det var exakt. I det här sammanhanget. Ah, ja. Jag är väldigt förtjust i hästar och den är ju så söt. Och frågan är vad hästen tycker om Moderaternas polisförslag. Att hon någon som är förtjust i deras polisförslag i alla fall, det borde vara ingen mindre än polisstudenterna. Att staten fullt ut ska finansiera polisutbildningen. Upplägget kommer att vara att om du arbetar som polis i 5 år så kommer hela studielånet att avskrivas. Vi kommer att ha en avskrivning av studielånet då med 1/5 för varje år som du arbetar som polis. Vilket innebär att när du har arbetat 5 år så skriver vi av hela studielånet. Oj! Mm. Ja, det här var ju en rejäl satsning. Och jag tycker att det här förslaget är smart. Titta här vad förslaget består av. Det är flera olika delar. Skriva av studielånet. Det handlar om att höja lönen till poliserna. Det är ju många partier som är inne på det. Reformera polisskolan. Mm. Så att man har en inriktning för så här ingripande poliser som är yttre tjänst. Och en annan inriktning för utredande poliser. Och sen handlar det också om att få 10 000 fler poliser till 2024. Och det är också Socialdemokraternas samma nivå. Det jag tycker är smart med det här förslaget, det är det att man skriver av studielånet. För det här med att höja lönen, det är nog också något vi kommer se. Men det finns ju risker med att höja lönen. För efter att polisen fått löneförhöjning, lärarna fick tidigare, sen poliserna, sen vill sjuksköterskorna, sen vill jag, sen vill du, sen vill hela Sverige ha. Och då är det här ganska listigt att istället skriva av studielånet. Tänk vilken lyx. Ja, det måste man ju säga, verkligen alltså. Så efter 5 år, då är man helt skuldfri? Ja. Och det är ju faktiskt väldigt bra. Det gör ju yrket mer attraktivt. Mm. Och vi får se vilka fler partier som nappar på det delförslaget. Mm. Liberalerna ska vi prata om. Liberalerna, precis. Och gissa vem som döljer sig bakom den här bilden. Nu blev det lätt. Det är Jan Björklund. Det är Jan Björklund. Det är ju så att i USA kör Donald Trump mycket America first. Och här har man härmat efter lite grann. Skolan first. Och Liberalerna är ett parti som har det lite svajigt just nu. De behöver profilera sig. Och en sak de kan profilera sig i är ju att det är Sveriges främsta EU-positiva parti. Det är dags att Sverige tar nästa steg och blir medlem fullt ut i det europeiska samarbetet. Det innebär att vi bör gå över till euron. Det innebär mer av sociala rättigheter inom EU. Det är dags för ett europeiskt FBI för att på allvar bekämpa gränsöverskridande brottslighet. Det är dags för en gemensam koldioxidskatt för klimatets skull. Framtidens utmaningar löser vi inte var och en för sig. Framtidens utmaningar löser vi tillsammans. Var det det här som var fokus på riksmötet? Eller var... Ja, det här var en del av fokus. Mycket ideologi, mycket internationella frågor. Ja. Och där är ju Liberalerna ett parti som ofta lyfter fram de bitarna. Annars var det mycket om skolan. Ja. Titta här vad han hade med sig för present till de andra allianspartiledarna. Griffeltavla? Ja. Han skulle haft med sig en padda istället. Ja, precis. Hade inte det varit lite mer modernt? Men Jan Björklund är ju ganska så här magister. Ja. Det är katederundervisning. Och det är ordning och reda i skolan. Men sen var det också att en stor del av talet handlade om att han gav en rejäl attack mot Sverigedemokraterna. Det är ingen slump att Sverigedemokrater gärna flyttar till Ungern. Jimmy Åkesson och Viktor Orbán har i stort sett samma agenda. Liberaler, känn tillförsikt. Vi har gjort det förut i generationer. Uthålligt tagit kampen mot ofrihet och egoism för att barn ska få leva i frihet och medmänsklighet. Och det finns inget annat alternativ som vi kan tänka oss än att liberalismen går segrande ur 2000-talets största värderingsstrid. Det handlar om frihet. Framtiden ska vara liberal. Ja, som du märkte, det var ett väldigt ideologiskt tal. Mm. Och inte nog med att han gick mycket till angrepp mot Sverigedemokraterna. Han delade också ut en hel del kängor, både till höger mot Moderaterna och till vänster mot Centerpartiet. Det finns fler partier än Liberalerna i Sveriges riksdag som också tar ett tydligt avstånd från samarbete med Sverigedemokraterna. Och det finns fler partier i Sveriges riksdag som också ser integrationsproblemen och lägger fram konkreta förslag på lösningar.
Men det måste faktiskt finnas ett borgerligt parti i Sveriges riksdag som klarar av att göra båda saker samtidigt. Att både tala ett tydligt klarspråk om integrationspolitiken i vårt land och att samtidigt ta ett tydligt avstånd från samarbete med Sverigedemokraterna. Det partiet, det heter Liberalerna. Ja, så här lät det på Liberalernas riksmöte. Men lite dubbla budskap sådär. Vad betyder det egentligen? Ja, det här är oerhört intressant. Ja. För här är det fokus nu mot valet och vad som händer också efter valet. Han markerar att Centerpartiet, ja, de är ju också mot SD. Men de kanske är lite förflata, låter det som här indirekt. När det gäller frågor som till exempel könssegregerade badtider tog han upp i talet. Att det börjar där, så blir det kanske mer och mer saker. Men han markerar också Moderaterna att de ligger för nära Sverigedemokraterna. Mm. Det behövs något som säger nej till SD, men också nej till såna här saker som islamism och de bitarna. Och där är då alltså Liberalerna. Det var det som han lyfte fram. Sen har vi alltid lika spännande, de senaste mätningarna. Det har ju varit så jämnt de här veckorna. Ja, och det är fortsatt jämnt. Det vi ser egentligen två grejer i de senaste mätningarna, och det är att Socialdemokraterna har det kämpigt. Oj. Det är bara en liten backning, men de backar ju lite då. Mm. Till slut blir ju många bäckar små, en stor backning. Sen har vi då Centerpartiet, de går upp i mätningarna. De andra partierna ligger ungefär som de har gjort tidigare. Ni kan gå in på TV4 och se det här närmare på nätet efteråt. Men ni ser här till då, Sebastian, vilken rysare. Ja. Mm. Det kommer inte ens... bli. Ja, det är liksom mindre än 1% som skiljer här. Mm. Och då behövs det något, en hel del i valet. Gissa vad? Ja, men nu är det dags för veckans smocka. Det är inte bara du som har laddat för den, Marcus. Han har också laddat för smockan. Vem är det som får den? Den kommer faktiskt ifrån ingen mindre än Sverigedemokraterna. Sverigedemokraternas syn på det här är att det är ett fullständigt skandalöst, horribelt förslag som vi kommer att rösta nej till, givetvis. Det här har en möjlighet att fällas av Sveriges riksdag. Det beror helt och hållet på hur allianspartierna ställer sig. Och hur de överhuvudtaget i en sån här situation kan vela är fullständigt obegripligt. Det finns bara ett rimligt svar på det här lagförslaget. Det är nej, vi kastar i papperskorgen. End of story. Ja, det här handlar om de ensamkommande, och det är en fråga nu som Sverigedemokraterna driver hårt. Det är en helt fråga i politiken just nu. Mm. Var ligger då i riksdagshuset? Ja, där har vi en liten ledtråd som faktiskt kopplar till det här ämnet. Känner ni igen den här flaggan? Afghanistan? Ja. Exakt, det är Afghanistan. Vad elakt av mig och bara... Det är därifrån de ensamkommande kommer till stor del. Och det är det som också Sverigedemokraterna lyfter fram. 9000 handlar det om, ska de få stanna eller inte? Mm. Och det är ju regeringen som kommer med förslag om att de ska få stanna. Medan SD och Moderaterna säger blankt nej. Mm. Vänstern väntas rösta med regeringen, medan KD och Liberalerna är emot. Och vilket parti är det som saknas här på bilden då? Ja, men vänta, nu ska vi se. Centern, där. Va? Exakt, Centern. Det är Centerpartiet som är det parti som kommer att avgöra den här frågan. Och om de kommer ställa sig till de rödgröna och säga ja till att de här 9000 ensamkommande från Afghanistan ska få stanna, då har de ju liksom splittrat upp alliansen i den här frågan. Och det är det som blir så spännande, hur de kommer att göra här nu. Men där vet man det? Ja, det har faktiskt inte kommit besked än, men det kan komma vilken dag som helst. Mm. Vilken dag som helst, de sitter nu och granskar det här lagförslaget. Vad lutar du åt? Jag tror att Centern kommer att säga ja. Men det är faktiskt väldigt osäkert. Mm. Ja. Här har vi valkalendern. Det är inte förrän den 9 september som det händer. Och ni som vill se lite närmare vad som händer den här veckan kan gå in på nätet och titta bland annat Gustav Fridolin på partiledarafton i Lund. Och för er som tycker att det är spännande och vill ha ännu mer spänning, varför inte bege er till Liseberg eller Gröna Lund? För de öppnar nu på lördag. Då blir det lite berg-dalbana där. Det ser så farligt ut, Marcus. Ja, och släppa så här, det skulle jag aldrig våga göra. På tal om valet, Gröna Lund öppnar och Liseberg. Ja. Stort tack, Marcus. Alltid en fröjd att ha dig här.